sitta bakom pappa. Vad fan håller du på med? Vadå? Varför kastar du posten på marken? Jag har ingen låda. För det behöver du inte kasta posten i gruset, din dumme fan. Jag har ingen låda. Tror du ska få posten med kaffe och macka på sängen kanske? Skaffa en låda. Anställ om vilka idioter som helst på posten nu för tiden, du. Jag ska skaffa en låda. Men till dess ger du fan i att kasta posten i gruset, hajar det. Vad fan ska du göra om du... Du var jävligt glad för att jag kör upp hit alltså. Vad ska du göra om det regnar då? Va? Får jag väl gå in med den i så fall? Bra grabben, då har du hajat principen du. Ta jobb på samma sätt när solen skiner så ska du få din jävla låda. Fan!